Alltså fan vad sjukt ändå att de tvingade alla judar att ha judestjärnor. Det bara slog mig, så det är klart det är sjukt, men man tänker inte på det hela tiden. Men sen kommer jag också tänka på, undra om de kommer tänka likadant när de ser bilder från dagens Göteborg i framtiden. Om de kommer tänka så, fan vad sjukt att de tvingar alla indier att ha rosa cykelhjälm. Ja, men det är många indier som jobbar på Foodora.